Soda Beach. Och säkerhetsskäl behöver jag sitta kvar i stolen med säkerhetsbältet fastspänt tills vi har parkerat och kapten släcker skylten med säkerhetsbältssymbolen. Vårmittgång och nödgångarna ska hållas fria från allt handbagage. Och för det barnfamiljen som har ordnat en vässant bälte av oss behöver vi den vällingen att lägga dessa i stolen innan ni kliver av. Rökning är tillåten först när ni finner ett område och sett på detta i terminalbyggnaden. Och slutligen vid besättningen tycker jag det var mycket trevligt att ha er ombord och vi hoppas att vi på Novair har bidragit med en bra start på e-semester. Kapten Mikael Svärd med besättning säger tack för oss och önskar en härlig vistelse här nere på Kreta och Chania-området. Tack så mycket! Kevin, could you do some slides and crushing, please?